Tjena hörni, jävligt skönt att vara hemma igen. Riktigt skönt, oj oj oj. Jag vill inte ens, det går inte att beskriva vilket helvete jag haft tills för en timme sen. Och nu har jag äntligen kommit hem. Skönt. Nej, men dagens video skulle handla om jag såg en video från Clueless. Och då var det någon sån här Pampers Patrull, någon kille som heter Swedish Ghost Lovers, som hade lagt upp på sin Instagram eller vad det var. Och bla bla bla. Och där fanns Andreas Hörna, Farsan Baloo, Anjo Banjo, Kempa, Blanco och sen jag och sen Baloo. Men Clueless kommer inte ihåg vem jag är eller vad jag heter, rättare sagt. Men jag har en clue till Clueless. Fråga din mamma eller fråga din flickvän. Sådär ja. Vi går vidare här nu. Och vi börjar med Thor-grejen. Dramat, det kan ni inte ha missat. Då har ni bott under en sten väldigt lång tid. Och Clueless säger att han inte är en snake. Men jo, han är en snake. Och jag ska berätta varför. Vi såg i sms-konversationen mellan Thor och Clueless att Clueless typ pushar honom så här att liksom typ gör det här grejen så här. Gör en svarsvideo på Verse så ska jag få honom att reagera på den. Så det är han som började det här dramat. Clueless älskar drama. Det är det han lever för. Och han startar drama på vilka villkor som helst. Och han skiter i hur det går efteråt. Får han drama och så får han massa content i sin kanal. Ingen drama, ingen content för Clueless. Det är så han funkar. Och då liksom säger han att han ska få Verse att reagera på videon. Vilket hände. Och sen gjorde liksom men grejen var så här: Thor redigerade bort när han sa att Verse skulle hamna i rullstol och dregla resten av sitt liv. Och sms-konversationen med Clueless. Då tror jag så här att Clueless har skrivit till Thor typ gråtit bara, snälla ta bort den där konversationen, snälla snälla. Och sen, blanda inte in mig Thor, snälla. Det var inte, liksom, jag vill inte målas som en snake. Jag är ingen snake. Jo, du är en snake. Du har huggit YouTubers i ryggen. Du har fake gråtit. En 30-årig människa fake gråter för att få lite empati. Och liksom få folk att ändra uppfattning om dig. Du har huggit Annie i ryggen. Du har huggit Anis i ryggen. Du har huggit Jocke i ryggen. Du har säkert huggit flera stycken i ryggen. Men så fort du får chansen att hugga en youtuber, en kompis till dig i ryggen, så gör du det. Det är helt sjukt. Så den här Clueless alltså, 30 år människa. Alltså liksom, och sen den här nyhetsvideon nyligen här. Om man ska göra nyhetsvideos på YouTube, då ska man se till att göra det korrekt. Jag menar, ser man Kylie Kardashian, liksom, hon heter Kylie Jenner, inte någon Kardashian. Visst, hon kanske är deras syster, men snälla, kolla upp fakta innan du gör en nyhet. Jag menar, va? Är du lat eller vad är det frågan om? Alltså, och sen liksom det här med snackade om Jocke Jonna. Att Jocke, han sa så här: Jocke Jonna, deras tidigare misstag i livet. Angående den här sosanmälan på deras, eller ser man sosanmälan? Orosanmälan kanske det heter. Men vänta, har Jonna gjort någonting fel eller något misstag? Jag är ganska säker på att hon inte har gjort något misstag i sitt, på YouTube i alla fall, vad jag vet. Även utanför YouTube så tror jag inte hon gjort något misstag. Liksom, va? Du snackar om saker som liksom inte stämmer. Alltså, va? Jag fattar inte. Jag förstår verkligen ingenting av vad han håller på med. Sen liksom, sen så vill han bli vän med alla. Han vill liksom, jag ser när allas chattar. Spelar ingen roll om YouTuben har typ en prenumeranter, 20 prenumeranter, 2000, 3000. Han vill bli kompis med alla.
Men jag skulle nog hålla mig väldigt långt borta ifrån en sån människa. För har man huggit folk i ryggen tidigare så är man kapabel att göra det en gång till. Och jag sitter och bara väntar på hans nästa misstag. Ja. Men... Och sen det här angående shoutout. Det heter inte shoutout. Det heter shoutout. Shout. Out. Shoutout, det är ganska enkelt. Jag menar... En femåring kan säga shoutout utan att säga shoutout. Det är jag ganska säker på. Men... vi får se hur det utvecklas. Ja, det är väldigt spännande det här. Men det var allt för mig den här gången. Och jag menar, jag hatar inte Clueless, men snälla. Om du ska göra någonting, gör det rätt i så fall. Och liksom... Alla de här skandalerna. Fejkgråtet och... jag börjar bli otroligt trött på människan. Men vi får väl se vem man hugger näst i rygg. Och ja. Hej då.